Hur gör du ditt livs bästa skogsaffär? Och hur gör de som verkligen lyckas? Det ska vi prata om idag i dagens Skogen och kapitalet. Och vi ska också höra vad vår samarbetspartner från ATL har att säga, David Gustafsson. Han har snappat upp de mest angelägna nyheterna från veckan. Men nu till skogsaffärerna. Expert på detta det är Marcus Forsbäck. Du är vd på Areal, en mäklarbyrå inom skog och lantbruk. Varmt välkommen. Tack så mycket. Kul att vara här. Du, jag tänker dyka direkt på så här. Du säger att det är ganska missvisande det här när man pratar om siffror, priser går upp och ner på fastigheter, hur man gör dem, alltså när man tittar på statistiken. I skog så brukar alla älska statistik nämligen, och då pekar antingen statistiken uppåt eller neråt och man vill liksom härleda det där, men jag skulle vilja säga att det är väldigt svårt i skogsmarknaden och liksom härleda statistiken och dra några storartade slutsatser, i alla fall på liksom mer än en väldigt aggregerad nivå. Men dina branschkollegor, de har ju väldigt tydliga siffror på hur de anser att det har gått. Ja, de älskar ju det där för att liksom få lite nyhetsstoff och få synas lite, och så är det ju väldigt många som vill höra också att marknaden alltid går uppåt och att de har gjort bra investeringar, men det döljer sig liksom mer i den där statistiken än det finns liksom en verklighet bakom som man måste förstå lite grann för att kunna dra sina egna slutsatser. Men betyder det att alltså, det fungerar likadant som i fastighetsbranschen? Jag skulle ju säga att skogsmarknaden är ju mer lik transaktionsmarknaden för hyresfastigheter. Där finns det liksom lite mer dolt också bakom siffrorna, och man måste liksom göra en lite djupare analys av vad faktiskt transaktionen bestod av än kanske villamarknaden där det finns ett väldigt stort flöde av fastigheter och väldigt många datapunkter. Där blir det ju mer rättvisande, men skogen är ju liksom i sin karaktär, om man ska analysera statistik, så är den mycket mer lik liksom en hyresfastighetsmarknad. Men återigen, mäklare brukar ju alltid säga att det är strålande tider och att priserna kommer att stiga. Ja, precis. Det ligger i deras natur att säga det, men jag håller inte riktigt med alla gånger. Jag kan ju tycka att den som säger det är ju mer en önskan än vad man faktiskt tror på i verkligheten. Och som man har sett nu senaste dagarna 2026 så vet man ju aldrig vad som händer i omvärlden. Och bara det kan ju liksom ställa till det för vilken marknad som helst. Så att önskemålet är väl att det alltid pekar lite uppåt, men det är inte alltid hela sanningen. Är det en riskfaktor för en förstagångsköpare av skog? Ja, det kan det ju vara. Det är alltid svårt att pricka botten eller toppen. Det är som även en aktieaffär eller vad som helst. Liksom, hur ska man kunna veta när det är dags att kliva in? Men det är väl kanske inte det bästa rådet i någon form av investering, och försöka göra sin första investering på botten och att det sen bara ska gå rakt uppåt. Utan framförallt skogen är väl liksom extra långsiktig som investering, skulle jag säga. Men de som då ger sig på detta, som kanske inte har vuxit upp i skogen så att säga, hur vet inte hur väl insatta är de? Hur stor är risken att man går på en riktig nit? Nej, men det skulle kunna vara ganska stor faktiskt, om man förlitar sig liksom till liksom allmän vetenskap. Jag tycker man bör göra sin analys lite bättre, och det kanske bästa sättet är att fråga någon som kan liksom skogen, och det behöver inte nödvändigtvis vara någon dyr rådgivare. Det kan vara liksom en granne som har bra koll, eller någon som man känner i sin bekantskapskrets som redan äger skog och liksom uppvisat att man kan saken. Det skulle jag kunna säga var minst lika bra som att prata med någon rådgivare. Men om man då pratar lite grann om siffror och sådär, om du säger att man kan inte titta så mycket på statistiken för det fluktuerar så mycket ändå. Jo, man kan titta på statistiken, men man måste göra sin analys av den. Det är väl egentligen det jag tycker är viktigt. Så det gäller ju verkligen att tänka till vad statistiken, vad den kommer sig av och liksom vad det faktiskt är. Och det första med statistik, det ska man ju komma ihåg att det är liksom historisk data. Så att det som står i statistiken, det har ju redan hänt. Så det är ju liksom inaktuellt per definition när statistiken publiceras. Så man ska ju vara liksom väldigt i nuet för att kunna dra det där. Och sen just om man nu drar kopplingen då till hyresfastigheter, så är det ju skogens sammansättning har ju ganska stor betydelse för vad är det egentligen som man har köpt. Och det påverkar ju i sig då statistiken. Men priserna, vad är det då som... om du berättar lite grann som ett klassiskt försäljning av en skogsfastighet.
vad är det som avgör priset, slutpriset? Ja, men alltså dels är det utbud och efterfrågan, det har man ju som varit inne på länge, men en stor del är vilken liksom marknad som finns kring den här fastigheten. Antingen är det externa köpare utifrån eller så är det grannar. Det har ju en stor påverkan. Sen är det ju själva fastighetens attraktionskraft, och det är ju sammansättningen av skog, både vad det är för träslagsfördelning, vilken möjlighet det finns för likviditetsflöde från skogen. Det beror på hur fastigheten ser ut, alltså hur den är arronderad. Det kan bero på vilken sida om älven den ligger. Det kan vara olika prisområden väldigt lokalt. Så det finns ju liksom enormt många liksom variationer. Och sen så finns det ju mjuka och hårda värden som påverkar det där. Ligger det nära en stor väg eller ligger det liksom naturskönt vid en sjö? Det är ju svårt att veta liksom på en enskild datapunkt, men det kommer ju liksom få genomslag sen när siffrorna visas upp. Och det är därför det blir... Har man kanske 10 avslut i, säg som Sörmland som exempel, så kommer ju det där kunna slå ganska mycket från år till år, bara beroende på vilka transaktioner och affärer som gjordes. Så därför blir det ju lite förenklat att bara tro att det statistiken säger är sant. Och sen finns det en annan väldigt viktig lärdom, och för att det ska bli någon statistik så finns det minst lika många fastigheter ovanför strecket som under strecket för att det ska bli ett medelvärde. Men alla vill ha en fastighet som är värd över strecket. Ja, jo, det låter rimligt. Men den här grannens intresse är ofta väldigt, väldigt viktigt för prissättningen. Vad landar på? Förklara. Ja, precis. Nej, men alltså, den mest sannolika köparen är ju en granne, och då är det ju så här, finns det ett starkt intresse i närområdet, så då är ju sannolikheten att fastigheterna blir dyrare är ju större. Och det i kombination med att det kanske kommer in intressenter utifrån gör ju liksom att fastigheterna drar iväg. Men det finns ju väldigt många ställen i Sverige där det inte är så, och där prisnivåerna blir mer liksom dämpade just av den anledningen. Du har några exempel på pris, hur det fluktuerar. Kan du förklara lite grann? Ja, precis. Nej, men, om man tar det här som exempel då, så har jag gjort ett litet exempel för Mälardalen. Där ingår ju då Stockholms, Sörmlands, Uppsala och Västmanlands län. Och där har man ett medelpris då för areals avslut då på 2024 till 2025 på 753 kronor skogskubiken. Men i det där intervallet då så finns det liksom avslut mellan 362 till 516 kronor per skogskubik. Och då kan man ju liksom inse att bara att medelvärdet har rört sig liksom några procent hit eller dit, så finns det ju enormt mycket affärer inom det där spannet. Och det är det man måste då komma ihåg, att liksom det är inte, de flesta affärerna görs ju runt medelvärdet plus minus några 100 kronor, men det finns ju väldigt mycket liksom i den där datan som man måste kunna analysera. Men det är ju helt osannolikt hur mycket det skiljer mellan 362 till 1516 kronor i Mälardalen. Ja. Vad är det som gör att det kan diffa så här mycket? Det är ändå som sagt i samma område. I det här fallet så har jag tagit exempel av både norr om och söder om Mälaren, och där finns det ju ganska stor prisskillnad bara där. Men sen är det kan ju vara både skogens sammansättning och liksom de ytterligheterna här beskrivna. Då kan det ju vara liksom en extremt fin fastighet på ett bra läge nära en sjö till exempel, medan det andra fallet kanske ligger en oskött skogsfastighet med bara ungskog in till en stor väg liksom någonstans som inte alls är attraktiv. Så att men det är ju det där man måste liksom man måste tänka till lite grann kring statistiken och försöka förstå sig på den, hur det kan bli som det blir. Och det gör ju då att alla fastigheter säljs ju inte till medelvärdet, utan det finns ju massa affärer att göra liksom i det här spannet av olika anledningar. Sen är det inte säkert att, bara för att det var billigt, inte säkert att det var en bra affär. Ja, men det känns också som ett otroligt riskfyllt att ge sig in i detta om man inte har örnkoll. Ja, det är därför jag tror att det är ganska få som ändå investerar i skog. För man tror att det är mer komplext än vad det är. Och att det finns liksom massa inneboende risk. Men jag tycker att den där är ganska lätt analyserad och ganska lätt att liksom plocka ner på en rimlig nivå. Och utifrån det kan man ju också avgöra om det är liksom bra eller dåliga affärer. Förstagångsköparen är snitt 58 år, fick jag lära mig för ett tag sedan. Ja. Varför? Det är en väldigt bra fråga. Själv köpte jag min första fastighet när jag var 28. Så att, det vet jag faktiskt inte riktigt. Men jag tror att det kanske inte är så sexigt att hålla på med skog helt enkelt. Tror man. Men jag tycker att det har liksom vänt lite grann. Och många lite yngre investerare tycker att skogen är intressant som ett komplement. Och tittar man då återigen till
parallellen hyreshus så kan det ju vara ett nog väl så gott intressant investeringsobjekt liksom som att titta på kommersiella fastigheter. Men vad ska man då tänka på? Det finns ju som sagt, du har ju ett litet favoritämne. Ja, precis. Nej, men jag har ju under mina år som verksam inom skogsbranschen och inom bank också, så har jag tagit fram en liten gärningsmannaprofil för hur en serieköpare agerar, och då kan man väl skämtsamt säga att det där är liksom gemensamma drag för de som har lyckats och gjort många affärer. Hur har de gått tillväga? Det finns ju vissa likheter där. De har ju vissa modus som de håller sig till. Det låter helt fantastiskt. Ja. Gärningsmannaprofilen. Men vad är det som kännetecknar dem då? Nej, men man kan säga att de lever ju definitivt i nuet. De är i marknaden. De förlitar sig inte på statistik och tycker att fastigheter är värda medelvärdet. Och sen kan man ju säga att de tittar ju alltid ute i skogen. Så att även om man får en skogsbruksplan eller om fastigheten är laserskannad data som är framtagen för fastigheten, så måste man alltid ut i skogen för att kunna göra sin bedömning om det teoretiska materialet håller eller inte. Så att det är ju lite som en fastighetsbesiktning, och den gör de alltid personligen eller med hjälp av någon rådgivare. Men det kräver ju ändå kunskap. Det kräver det. Så då är det inte vilken rookie som helst som kan bara trampa i blåbärsriset och så gör man en bedömning på skogen. Nej, men det mest rimliga då är väl att ta med sig någon som kan, om man är förstagångsköparen som vill ge sig in i leken. Och sen tycker jag också något som de inte glömmer bort, det är ju kostnadssidan. För det är ju väldigt vanligt att man gärna sitt första köp vill man gärna försköna lite och tänka att nej, men det där ordnar sig. Men köper man fastigheter med mycket kostnader i form av röjning, kanske återplantering, så har allt det där blivit mycket dyrare sista tiden i takt med inflation också. Och där gäller det att man inte går bort sig, så man får med sig ett stort kostnadsberg. Och det skulle jag säga, det gör aldrig de här. Och sen är de väldigt duktiga på att räkna lagom mycket. Är man för analytisk, då köper man aldrig några fastigheter, utan det gäller att våga slå till någon gång också. Och det kan ju vara ett tröskelvärde. För många förstagångsköpare tänker att de ska analysera fram det perfekta köpet och räknar, men då är oftast fastigheten redan såld. Det är som husen på Hemnet. Ja, men kanske. Ja. Där finns en viss liknelse, men någonting åt det hållet. Så att det gäller att analysera lite lagom. Man kan inte heller lägga för mycket tid på att analysera varenda fastighet. För då gör man ingenting annat än att bara analysera fastigheter. Och sen är det ju en annan grej. Det är ju då, till skillnad från vissa grannar och de som vi pratade om tidigare, så tycker ju serieköparna här att vissa fastigheter måste man inte köpa. Utan det finns ju en kalkylgräns när inte affären blir tillräckligt bra, och då droppar de här av. Så att det gäller ju också hålla sig lite till sin strategi och tycka när fastigheten, avkastningen blir för dålig, då är de inte längre med. Men du har tidigare sagt också att det finns en skillnad sen jämfört med kanske 6-7 år tillbaka vad som är attraktivt, vad man söker för någonting. Om det är avverkningsklar skog eller var den befinner sig. Generellt sett kan man ju säga, skog är ju en enormt långsiktig investering, så därför har man ju väljer man att investera i skog, därför är den inte så känslig för nyckfullheter i marknaden, som dieselpriset åker upp, räntan går ner eller upp. Det blir inte riktigt lika styrande, men det som har varit väldigt tydligt nu senaste åren, det är att eftersom virkespriserna har ju i princip gått upp mellan 300-400% kan man ju säga. Men fastighetspriserna å andra sidan har ju under perioden gått ner senaste 3 åren, vilket i sig då är helt... Otroligt märkligt. Det är otroligt märkligt, men det gör så att det är uppdagats enormt bra affärer att göra i skogen, och då har man ju då... Den möjligheten finns ju och har ju tagits tillvara, men det är väl det som har hållit skogskonjunkturen uppe så pass som den ändå har gjort, skulle jag säga. Så att, och tidigare var man väl kanske mer inriktad på tillväxtfastigheter med bra värdeökning, men det där har ju svängt om lite grann. Men ur ett långsiktigt perspektiv så har det ju inte någon enorm betydelse för vad man egentligen investerar i, utan det är ju mer det kortsiktiga kalkylperspektivet.
Vad tänker du då? Har du något liksom, sista råd till de här förstagångsköparna? Hur man tar rygg på de som lyckas? Jo, men alltså det gäller ju att vara ute i skogen, verkligen, så att man vet vad man köper. Inte gå liksom på bara försäljningsunderlaget. Och sen så tycker jag att man måste ju också våga köpa. Alltså det är det bästa sättet att lära sig. Och det är klart att i en lärande fas kan alla affärer liksom inte vara perfekta. Men man måste liksom slå till någon gång för att det ska bli till något, och successivt så lär man sig och tar efter de här serieköparna och blir bättre och bättre helt enkelt. Men det bästa är ju att ta rygg på någon som har köpt mycket fastigheter. Det gör man ju också i fastighetsbranschen, så pratar man gärna med varandra om hur man ska liksom komma in och köpa sin första hyresfastighet, och lite på samma sätt där tycker jag att man gärna pratar med någon som har köpt fastigheter tidigare. Men man ska våga. Det ska man absolut göra, om det ska bli till något. Tack så mycket. Marcus Forsbäck från Areal, tack för att du kom hit. Tack så mycket. Vi rör oss snabbt över till ATLs redaktion. Välkommen David Gustafsson. Världsläget de senaste dagarna. Vilka farhågor ser du för skog- och lantbruksbranschen? Ja, det är ju mycket geopolitisk oro i världen. Fortsatt och nu ännu mer. Mycket dramatik. Men utvecklingen i Mellanöstern märks ju på både oljepriset och gaspriset, och det påverkar ju lantbruket. Det påverkar mycket. Det hamnar ju på dieselräkningen och elräkningen här hemma i Sverige också, hos både jord- och skogsägarna efter helgens attack mot Iran. Och amerikanska VTI-oljan steg 8% till $72 per fat. Ganska omgående. Bräntoljan, som är viktigare för Europa, var ju upp 13% till $80. Det är stora rörelser på kort tid, och det stiger från redan höga nivåer. I fredags låg oljepriset på den högsta nivån sedan i juli förra året. Nu ska ju Saudiarabien och Ryssland öka sin oljeproduktion för att lugna marknaden. Men vi kommer ju se prisuppgångar. Även på gaspriset i Europa har ju rusat med omkring 50% sedan i fredags. Och den här uppgången tog extra fart när Qatar sa att man skulle stänga världens största gasexportanläggning efter en iransk drönarattack. Och det är ju så att gasen är en central del i europeisk elproduktion. Så att när gaspriset stiger så stiger elpriset även i Tyskland, och eftersom elmarknaden numera är väldigt sammansatt och sitter ihop, så smittar det av sig på framförallt södra Sverige. Och man har redan nu sett att priserna på den nordiska terminsmarknaden för leverans under andra och tredje kvartalet är upp med 7-8%. Så att det rör sig snabbt nu. Och en eventuell stängning av Hormuzsundet skulle slå hårdare mot gasmarknaden än mot oljan, läste jag. Och nu är tajmingen väldigt känslig för lantbruket. Ja, jag tänkte säga det, för att de står väl redo att dra igång vårbruk, ja, men precis. Eller? Nu står de ju i startgroparna här. Framförallt i Skåne, dit våren kommer först. Och sen vidare norröver. Det har varit en väldigt kall och sträng vinter, och har varit svårt att få ut gödslet och sådär. Men nu börjar det tina upp här på allvar, då traktorerna ska snart gå för fullt. Och ett stigande oljepris, det betyder ju stigande dieselpris för våra jord och även skogsbönder såklart. Hur mycket oroar sådana här frågor, tror du? Om man bara ska generalisera grovt. Man har ju varit väldigt glad för den här sänkningen av redaktionsplikten i många bondeled, vet jag. Även om det är många som jobbar stenhårt med att ställa om till fossilfri energianvändning. Men det är klart, det slår ju direkt mot lantbrukarnas intäkter när kostnaderna ökar. Så att det är ju inget drömläge direkt nu precis när säsongen startar. Och lantbruket är ju förstås som alla andra branscher väldigt elberoende också, påverkas negativt av höga elpriser, även om det är ett lite mindre problem då nu när vi går mot varmare tider, även om det som vanligt i det här landet kan bli bakslag. Jag ska inte ropa hej igen. Nej, man ska ha flera motgångar innan det blir vår. Jag tänkte också glida över lite här i virkesmarknaden, för där blåser det betydligt lugnare vindar. Det är ju lite nya siffror där som jag har kikat på.
Och det var under sista kvartalet förra året då steg priserna på sågtimmer med bara några procent. Där tallsågtimmer var upp med 3% till drygt 1050 kronor per kubikmeter. Gransågtimmer var upp med 2% till i runda slängar 1200 kronor. Och helårsnivån för grantimmer låg på runt 1200 kronor per kubikmeter. Medan bränsleveden gick åt andra hållet och istället föll med 6%. Men den sammantagna bilden av virkesmarknaden just nu, det är ju att efterfrågan är dämpad med en fortsatt svag byggkonjunktur i hela världen. Och det är ju mycket lugnare på energivedsmarknaden nu än under energikrisen 2022. Lagren med energived och flis har ju varit välfyllda. Nu har vi för sig haft en kall vinter så att de där lagren borde rimligen ha krympt en del. Kan ge viss skjuts åt energivedpriserna framåt eventuellt, men det är marginellt och nu lämnar vi ju förhoppningsvis den allra kallaste vintern bakom oss. Så att det har nog en marginell priseffekt. Vi får se vad de tar vägen då framöver helt enkelt. Ja, helt enkelt. Tack så mycket. Tack för idag. David Gustafsson från ATL som vi har samarbetat med. Vi är tillbaka nästa vecka. Och tack för idag och kom ihåg att ladda ner EFN-appen. Tack och hej! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.